I den här filmen kommer vi att få se läraren Åsa Helmersson när hon undervisar årskurs 7 i engelska. Klassen ska läsa en berättelse om en fisk som heter The Rainbow Fish. Åsa börjar med att förbereda eleverna genom att läsa texten högt på teckenspråk. Därefter läser klassen berättelsen stycke för stycke. Innan varje stycke läses så sammanfattar Åsa vad som kommer att hända i stycket. Under själva läsningen ber hon eleverna identifiera och markera litterära mönster i texten, alltså nyckelfraser. Åsa har i förväg valt ut vad som ska markeras, i det här fallet formuleringar som klassen kommer att använda då de skriver en ny berättelse med samma litterära mönster. När texten är färdigläst så visar Åsa en lista på alla fraser som klassen har markerat på smartboarden. Och den här gången har hon skrivit listan själv. Den aktiviteten kan också göras gemensamt med eleverna, förutsatt att de har tålamod att både titta på läraren, titta i texten och fokusera på whiteboarden. För många elever blir det allt för många byten av fokus och då är det bättre att läraren skriver fraserna i förväg och att klassen fokuserar endast på fraserna och på vad läraren säger. När eleverna skrivit av listan utgår klassen från den när de gemensamt skriver en ny berättelse. Deras nya berättelse handlar inte om en fisk utan om en fågel. The Paradise Bird. Men strukturen och de litterära mönstren är de samma i den nya berättelsen. Slutligen så skriver eleverna varsin berättelse självständigt. De väljer en annan huvudkaraktär men behåller den lästa berättelsens struktur och litterära mönster. Nu så, låt oss se vad som händer i Åsas klassrum. Ja, vi ska nu idag och en tid framöver jobba med en text. Det här är en berättelse och vi ska titta på hur berättelsen ser ut och det är självklart på engelska. När Åsa förbereder eleverna för läsningen på teckenspråk så skapar hon samtidigt grunden för att Reading to Learn-strategierna ska kunna fungera som en bro mellan betydelsen och dess skriftliga uttrycksform på engelska. Under sina lektionsförberedelser har Åsa medvetet planerat när hon ska använda teckenspråk, när hon ska teckna varje ord för sig utifrån engelskans sätt att uttrycka betydelsen, eller när hon ska bokstavera engelska ord och översätta till svenskt skriftspråk eller till teckenspråk. Denna teknik där man drar nytta av flera språk brukar benämnas som translanguaging eller korsspråkande. Och den har under senare tid förts fram som en framgångsrik strategi som stärker elevers språkutveckling. Först så vill jag att ni ska bli förberedda genom att lyssna på vad berättelsen handlar om. Jag ska läsa högt på teckenspråk hela berättelsen. Den är ganska lång. Därefter visar jag texten på smartboarden. Och då gör vi som vi brukar, alltså vi markerar och letar efter bra nyckelfraser. Och idag är mitt syfte att när vi är färdiga med texten så ska vi skriva en gemensam berättelse med samma innehåll, samma röda tråd men med andra huvudpersoner. När jag börjar med ett område så börjar jag alltid med att förbereda för läsning. Den här gången ska jag läsa texten, alltså högläsa på teckenspråk till eleverna. Och då har jag förberett mig noggrant för jag vill att teckenspråket ska bli bra.
Mitt teckenspråk ska inte ligga nära engelskan. Det ska inte påverkas, utan det ska vara ett rikt språk som jag uttrycker mig på. Deras första språk. För sen när vi jobbar med texten, då är vi ju ganska nära engelskan. Ibland tecknar vi till och med ord för ord. Så man kan säga att vi växlar mellan svenskt teckenspråk och engelska som bokstaveras eller tecknas ord för ord. Och ibland översätter vi orden till svenska, ibland till teckenspråk. Så man kan absolut säga att det är translanguaging. Alltså att vi rör oss mellan olika språk. Men nu när jag förbereder för läsning, då vill jag att de ska ta till sig texten genom att lyssna avslappnat och ta del av texten på teckenspråk. Och syftet är att de ska förstå innehållet helt och hållet innan vi går över att jobba med texten på engelska. Åsa översätter först den engelska texten till teckenspråk. Därefter samtalar hon med klassen för att behålla deras intresse. Sen läser de texten och Åsa guidar eleverna till litterära mönster som eleverna markerar. Observera nu att Åsa då använder Reading to Learns typiska interaktionsmönster. Långt, långt ut i havets djup fanns en fisk. Och det var ingen vanlig fisk. Det var den vackraste fisken i hela havet. Så fantastisk var den. Dess fjäll skimrade. Okej, bra. Hur kändes det nu när ni läste texten själva? Det var lätt. Okej, lätt tyckte ni. Lätt. Egentligen är det en ganska svår text det här. Nej, den var lätt. Ja, jag har valt en ganska svår text, men eftersom jag har läst den högt för er så vet ni ungefär vad den handlar om. Nu ska vi ta oss in i texten tillsammans. Vi kallar det stycke för stycke. Jag fortsätter hela tiden att förbereda. Jag har redan förberett hela texten. Nu ska jag förbereda varje stycke. Jag kanske förbereder varje mening, varje ord eller till och med en del av ett ord. Vad jag menar med att jag förbereder är alltså att inom Reading to Learn så har man aldrig kontrollfrågor. Jag frågar aldrig vad ett visst ord betyder. Till exempel det här. What good? Jag skulle kunna fråga, vad betyder det här? What good? Och vem är det då som svarar på det? Jo, det är ju bara den eleven som redan vet. Men de andra eleverna har ingen aning och sitter då bara tysta. Jag har själv jobbat så i många år och vet att det är traditionell undervisning. Att man frågar, vad betyder det här? Eller till och med att om jag vet att eleverna inte kan svaret, eller jag tror att de inte kan svaret, så hjälper jag dem och så översätter jag och svarar. Det betyder ju att det bara är den eleven som redan kan svaret som räcker upp handen och som får möjlighet att visa sin kunskap. Men de andra får bara bekräftat för sig att nej, men det här kan inte jag. Men med Reading to Learn så bygger jag en bro mellan mitt teckenspråk och texten. Man kan säga att jag bjuder in eleverna till texten. Till exempel det här, what good. Då kanske jag istället säger att här är en mening som börjar med uttrycket vad är det för nytta med att... Kan ni se hur man på engelska skriver det uttrycket? Vad är det för nytta med... Och så bjuder jag in dem att gå över bron till texten och då kan vem som helst svara. What good? Ja men visst, rätt, bra, what good? Det är det som är Reading to Learns styrka. Att vi bjuder eleverna in i texten och att alla elever har samma chans att ta sig in i den och förstå den. Innan lektionen har jag förberett noga hur jag ska öppna texten så att säga och bjuda in eleverna till den. Man brukar säga att Reading to Learn är en noga förberedd interaktion med eleverna. Jag förbereder hur jag ska interagera med eleverna väldigt noga före. Den här gången har jag valt att fokusera på textens steg. Orientering, alltså inledningen, sen komplikationen, det vill säga problemfas och slutligen upplösningen. I varje steg söker jag var till exempel problem finns, reaktioner, beskrivningar, reflektioner och lösningar.
Det är de fraserna som jag vill markera. Eleverna har samma papper framför sig och markerar likadant. Och syftet är att vi samlar fraser som vi sen kan använda när vi skriver en annan text med ungefär samma röda tråd. Nu ska vi jobba med att markera som vi brukar. Och den här gången har jag valt att vi ska markera fraser som vi kan använda när vi själva ska skriva lite längre fram. Det kommer att bli samma innehåll men med andra karaktärer. Berättelsen nu handlar om en fisk men vi ska skriva om en fågel istället. Lite längre fram. Var är platsen? Vem kan se vad det är för en plats? Räck upp handen snälla ni. I det djupa blå havet. Just det, det stämmer. Och nästa fråga då, vem är det som berättelsen handlar om? Ja, vilka ord vill du markera? F-I-S-H, där. Ja, är det en helt vanlig fisk eller? Just det, det är en mycket, mycket ovanlig fisk. Den vackraste fisken i var? I Oceanien, i havet, där. Det här ordet. I hela havet. Just det, i hela havet. Sea, vet ni, betyder hav. Men det gör också ocean, fast det är ett enormt hav. De största haven som finns. Jättebra. Då ska vi titta på nästa mening som beskriver hur fisken ser ut. Hur ser den ut? Skinnet är fullt av blått och grönt och lila och lite silver som glänser. Jättebra. Nu är vår orientering färdig, den här delen. Nu vet vi var vi är, vem det handlar om och vi vet hur den ser ut. Eller hur? Bra. Då fortsätter vi. Nästa moment är förberedelse för skrivning. Nu ska vi skriva en gemensam text. Och då plockar vi först ut våra nyckelfraser som vi har markerat i texten. Vi plockar ut dem och eleverna skriver fraserna i en lista. Listan skriver de för hand eller på dator. Och jag vill alltid att de ska skriva listan själva, för det blir ett sätt att påminna dem vad texten handlar om så att de kommer ihåg och att befästa det genom upprepning. Men den här gången så har jag faktiskt också förberett listan själv, så här. Och det är för att jag vill vara noga med att tala om var beskrivningar finns, var reaktioner finns, problem, lösning, reflektion. Och det är därför jag har förberett det så här. Och syftet är ju att vi ska använda den här listan senare när vi skriver en egen text. Okej, bra. Nu brukar jag ju skriva en lista här, men den här gången så har jag förberett en lista. Och anledningen till att jag har gjort det är att vi nu ska använda listan noggrant när vi gör en egen berättelse. Så nu skriver vi alltihop så här istället. Ni får också gärna ta med rubrikerna här, men ni måste inte det. Ni måste inte det den här gången. Det räcker med punkterna så här bara. Den här listan är ju precis det som ni redan har markerat. Det är samma sak. Så ni kan titta antingen på pappret eller på smartboarden. Varsågoda. Och syftet med det här är ju att ni ska träna och bli påminda och repetera och skriva själva. När listan med nyckelfraser är färdig
så fungerar den som vårt stöd när vi nu ska tillsammans skriva en egen text. Och då lånar vi regnbågsfiskens struktur och röda tråd. Vi använder den när vi gör en egen berättelse. Och den här gången så har jag bestämt att vår berättelse ska handla om en fågel, nämligen den här. Och den heter Paradisfågel. Jag tänker att den har många likheter, den är ovanligt vacker och andra fåglar beundrar dess skönhet och vill ha fjädrar. Så det finns bra möjligheter att använda regnbågsfiskens struktur och idé. Nu när vi börjar skriva tillsammans så är det eleverna som är i fokus. Jag håller mig i bakgrunden. Eleverna turas om att gå fram till tavlan och skriva på datorn. De jobbar tillsammans och hjälper varandra. Och dessutom så har ju de den här listan med nyckelfraser som stöd. Och självklart så finns jag ju där, men jag vill inte att de ska fråga mig hela tiden, utan jag försöker uppmuntra dem att fråga varandra och hjälpa varandra. Någon skriver, någon annan kommenterar och kommer fram och ändrar och skriver, och det är jättebra. Nu är det dags för vår egen text. Texten som vi ska skriva nu handlar om en fågel som heter Paradisfågel. Den ser ut så här. Där har vi den. När läraren väljer en berättelse som klassen ska läsa så måste hon också avgöra om den även lämpar sig för att klassen ska kunna skriva en ny. En likadan berättelse med nya personer och nya händelser, men med samma struktur och litterära mönster som den första texten. Berättelsen som Åsa har valt lämpar sig väl för det här. Först skriver klassen gemensamt en berättelse och sen kan eleverna skriva en helt egen. Nu lägger vi regnbågsfisken åt sidan, för nu är det dags för paradisfågeln. Jag har valt den för att den påminner om fisken, för att man kan liksom skapa en historia som liknar den. Och det tredje steget blir sen att ni själva ska skriva en egen historia. Inte om en fisk, inte om en fågel, utan då bestämmer ni själva. Det är det tredje steget som kommer sen. Okej, nu ska ni få nyckelfraserna här. Ja, nu ska vi använda våra nyckelfraser och hitta på en egen text om fågeln. Och först måste vi börja med orienteringen för att betala om var vi är någonstans. Fisken var ju på den här platsen. Så hur kan vi ändra den meningen så att den passar fågeln? Har ni några idéer? Ja, långt inne i skogen, i F-O-R-E-S-T, i den ljusa eller mörka skogen, som en djungel. Vad säger du? Högt uppe på ett berg. Ja, okej, egentligen, det är inget fel med ditt förslag, bra, men just paradisfågeln, den lever bara på en plats. Jag har kollat upp det här och det är på en ö norr om Australien. With W-E-A-T-H. Hur stavas fjäder? Ni vet här, kom igen, vad heter fjäder? W-E-A-T-H-E-R. Jag vet att ni kan läsa det tillsammans. Det är därför jag låter er fylla på och hjälpa varandra. Jättebra, kanon. Det enda jag undrar är, har fågeln bara en enda fjäder? Nej, den har flera. Ja, men S. Aha, okej. Ja, då är vi färdiga. Och när vi förresten skriver den gemensamma texten så är det viktigt att språket blir rätt. Jag finns ju med som stöd och jag vill att de ska få se korrekt engelska. Sen under nästa lektion så kommer de också att få hitta på och skriva och skapa en egen berättelse. Men fortfarande ska de låna struktur och röd tråd från regnbågsfisken. Men de ska alltså inte skriva om en fågel utan en egen karaktär som går att applicera på samma sätt, samma idé. Och så ska de få skriva det senare. Det blir spännande att se.